Fotrally 2016. En tävling som bara är till för dem som inte förstår bättre. 2016 kommer vi sätta nya rekord. 45 timmar! Och ni har ställt massor med frågor till mig. Har du aldrig några tråkiga stunder i livet? Jo då, du ska se när jag sitter hemma på kammaren i morse. När jag skulle få tid hos frisören, syns det att jag har klippt mig. Här står jag med bostadsministern som precis har haft ett anförande på Bostadsforum. Vilka frågor har du tagit upp idag som du tycker är viktiga? Jag har tagit upp till exempel den stora och viktiga frågan om arbetskraftbristen nu. Vi har en fantastisk byggnadstakt i Sverige och det har ökat kraftigt de sista åren, men det innebär i sin tur att vi har problem inom nästan alla områden nu att få fattig folk som ska klara av det här och göra ett bra jobb. Så att det måste man titta på noga och också se till att vi inte i den här situationen gör en massa misstag och fel som man ångrar sen. Nu är det bara 10 minuter kvar till årets fotrally ska börja. Och det bästa av alltihopa, det är faktiskt den elektroniska megafonen. Då är det 10 minuter kvar till start. 10 minuter kvar till start. Ja, det var jättetrevligt faktiskt. Det är första gången jag är här. Så det, ja, ja. Jag är ordförande i byggnadsnämnden i Växjö och så kommer jag hit där. Det var jättetrevligt. Mycket bra. Får man inte ont i huvudet när man nickar så mycket med en tennisboll? Nej, den där tennisbollen är ganska mjuk och skön att nicka med, men det är svårt att se bollen så att man får mer fokuserad jämfört med en fotboll när man nickar och så att mer koncentration då. Hur kan man vara så fokuserad under så lång tid? Ja, det är för att det är roligt, för att det är en utmaning, för att man vill slå världsrekord, för att det är min grej det här att nicka med tennisboll eller med fotboll. Det är jätteroligt, så att det är bara att köra på. Ja, det var ett väldigt intressant konferens och jag är väldigt glad att man äntligen börjar tala om att det är dags för en stor blocköverskridande bostadspolitiska överenskommelsen. Jag tyckte när liksom, illustrationen med vita röken var genialisk. Va? Vi måste ersätta nuvarande hyresförhandlingssystemet med något bättre. Klockan är strax 17.30. Vi väntar på deltagarna. De är två stycken kvar. Det har gått ganska många timmar. Två personer som är kvar i ledet har slagit sina personliga rekord. Här ute nu, mitt i Kista centrum, har vi vår fina studio. Man blir avundsjuk förstås. Men vi fick ju biopublikens pris så vi är glada också. Vad kommer härnäst? Jag jobbar med en tv-serie som är en kopflick för Viaplay som kommer i höst. Just nu. Och sen ska jag göra en långfilm i Budapest i mars. Vad säger du Thomas? Har du några kommentarer? Vad har du hört idag? Nej, alltså, du snackar så mycket så rekord var ju lätt som helst. Och publiken var ju med, eller hur? Och det är därför vi har varit här. Vi har 5 deltagare kvar i ledet. Ni kommer strax att få träffa dem här. Det har varit roligt med Bergman i 30 år. Och det har, och 19 filmer. Och det har varit roligt mellan möjliga regissörer och människor, skådespelare, teammedlemmar, kamrater. Det har varit fantastiskt. Du kom alltså på bäst 5-listan förra året. Ja, det gjorde jag. Ja, det var jätteroligt. Det som är jobbigast, det är nog efter. Det är jag mådde ju faktiskt jättebra och var jätteglad ända till timmen innan jag bröt. Så var jag faktiskt jätteglad och allting kändes jättebra. Men sen började jag känna av mina fötter för jag inte fick in mig tillräckligt mycket med energi. Och sen, men det som har varit jobbigast tror jag är mentala återhämtningen efteråt. Och var vaken. Jag tror att det är som bristen som gör att man blir less liksom, på träning överhuvudtaget, blev jag i alla fall. Hur skriver man ett tacktal till en sån här stor händelse? Nej, jag har repeterat på nätterna i huvudet. Jag har inte skrivit någonting. Jag kan inte stå med en lapp så här, det blir för fånigt på så lite. Så det, jag har tänkt ut något, tänkte kanske passa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Där har vi ett nytt lag! Kom Thomas! Bra Thomas! Hur värdesätter man det? Högt, mycket högt. Det är
101-åringen nu, för ett par år sedan var det 100-åringen och lika glad varje gång. Jo, ni frågade mig om det luktar någonting ur toalettvagnen. Det är en jävla stank ena hit. Om ni tar en bild på det hållet så kommer ni också se en sak. Det är att de inne i bilen verkar vara lite berörda av det här. Vi ska fråga dem vad de tycker och sen ska vi kolla själv. Häng på! Så, och resten är liksom en resa in i det här mörkret för min del, där jag inte har en aning om vad ska hända och vad som är på väg, både som människa, som skådespelare och som karaktär. Nu är det bara 10 minuter kvar till årets fotrally ska börja. Och det bästa av alltihopa, det är faktiskt den elektroniska megafonen. Då är det 10 minuter kvar till start. 10 minuter kvar till start. Där har vi den. Ja, då sitter vi i Fotrallys studio 2016. Den här soffan kommer ni att få bekanta mig under hela resan. En fråga till er bara. Tycker ni att det luktar någonting efter 3 dygn och toalettvagnen? Har du någon kommentar? Ah, som ni säger, det här var inte roligt. Vi ska prova här. Och satan, vilken stank! Och fy fan, säger jag bara. Uff! Vi har en person som leder sträckan här. Och det är en gammal kändis från Fotrally. Hur känns det idag? God morgon Thomas, det känns bra. Jag är här för att gå på Roy-galan och även nominerad i bästa animation för en teaser till en cinematic trailer för Conan. Som är tv-spel eller dataspel som kommer nästa år. Jag mådde så illa. Så efter pizzan så trodde jag att jag skulle kasta upp pizzan. Men lyckades behålla den i magen till efter depåstoppet, efter 30 timmar. Och då var jag så svag att då jag hade räknat ut mig helt. Jag skulle inte ens orka och gå in i brytbussen själv. Men jag fattade ett beslut. Jag stoppade fingrarna i halsen, tömde det lilla som fanns där, vräkte i mig salt och så en ristallrik som jag tog en gaffel i taget. Tuggade omsorgsfullt, sköljde ner med vatten. Och detta var en process som tog ungefär en timme. Sen så det bara tjoff. Och alla energidepåer sprutade ut i kroppen. Jag tänker på Sergej Bucka. Vad finns det för likheter mellan honom och dig, Thomas? Ja, men Sergej var ju min idol. Han visade hur skåpet ska stå. Han slog världsrekordet i centimeter när han hoppade höjdhopp. Då tänkte jag, varför ska jag slå rekordet så högt? Jag kan väl ta det med någon sekund eller någon minut när det är lite längre rekord. Många barn undrar, men slår det mer? Nej. Jag har alltså världsrekord 535 idag. Har du något tips för dem som vill börja jonglera? Ja, absolut. De måste ju ha en fotboll. Ja, välkommen då. Välkommen in.